Zaten şanspanıma health okey yoksa. Ve saray. O ayda. Daha ne anastan sayılır? Han hör bra utan att simma dit. Den är helt okej. Jag tror faktiskt det är ett nytt PB här. Vi ska bara lyckas lyfta den också. Den är tung. Den är riktigt tung. Nytt PV. 610 gram. Så ser den ut. 610 gram.